En gång för fruktansvärt länge sedan så var Madonna på en presskonferens i Sverige. Hon kom dit typ 2 timmar för sent eller någonting sånt. Och så var det någon finsk-kaxig reporter som frågade sådär att "Why are you late?" Och hon sa såhär "Aj, är jag? It visste jag." Inte hade hon någon aning om vad hon gjorde. Det var ju alla andra människor som fixade åt henne. Vi är lite samma. Vi har Nitrous-sångaren Nette Olsson här i studion idag. Vi frågar om hennes tidtabell. Hon var såhär "Ingen aning. De säger åt mig och så går jag." Välkommen. Ja, tack. Men vad kul att de råkar nämna just att de fixar dig hit och allting sånt. Ja, men när jag fick frågan om Radio Extrem tackade jag på en gång. Vad fint. Jag har tackat nej till en massa annat. Seriöst. Så det här är... Jag gör bara vissa saker. Vad fint. Det här kommer att För ni klippa pratar ut. svenska och nej, det är klart att jag kommer. Och så är vi jättetrevliga. Men det är ni ju. Tack. Ni pratar ju svenska, då är ni ju trevliga, eller hur? Du utmanade oss att vi skulle snacka skånska. Är det okej om vi låter bli? Vi försökt här. Ted är ju vår expert på skånska. Skåne. Skåne, man måste vara ganska så, ja. Så. Nej, det är okej. Och jag ska inte prata finska, nej. Muminfinskan. Hivi Hjärtmarka, vad de säger på flygplanet. Hivi Hjärtmarka. Helsinki, ja. Tervetuloa. Men kommer det aldrig några obehagliga överraskningar när du inte är medveten om dagens program? Ja, men självklart. Vad var senaste så när du kommer ihåg? Antingen obehaglig eller i och för sig någon jätterolig. Nej, alltså det är väl mer att jag ibland kan... Jaha, var det här? Och det är inte bara vad jag ska göra. Det är även att kanske Thomas har sagt någon gång att sen ska vi göra det här. Som vi släppte en liten låt här nu med Acko Anka. Och jag bara, är det okej att den ligger på nätet? Har den läckt? Nej, men vi sa ju det. Det visste jag inte. Det hade han säkert sagt. Okej. Men jag visste inte, så jag bara, någon har läckt den. The Crowd, The Owl, bla bla. Som nu får lov att spelas. Så jag var lite stressad, för det har ju läckt andra saker. Och då var det jag som tipsade om det. Så jag direkt bara, men då hade vi tydligen gått med på att vi skulle släppa den. Men är det jag menar, det måste ju vara en enorm organisation, hela Nightwish-grejen. Jag menar, här satt någon och sminkade när du kom hit och så vidare. Och som du sa, du har en tidtabell och de säger åt dig vad du gör och så vidare. Tycker du det är cool så, eller var det roligare när det var liksom lite mindre och man själv fick bestämma och ringa och boka? Men jag bestämmer fortfarande. Jag är otroligt envis. Jag är, som nu, de ville verkligen göra 5-6 intervjuer idag. Jag bara, nej. Radio Extrem och en till. Radio Extrem var jättetidigt, om jag får be. Ja, men det var det också. Jag vill inte ha smink klockan 6. Så då fick det bli 6:30. Alltså jag är ganska jobbig faktiskt, för jag är ganska envis. Jag är en tuff tjej, så jag säger verkligen ifrån. Men ibland måste jag göra vissa saker. Men du vet ändå vad som händer nu på onsdag? Att albumet släpps. ja. Det har de varnat dig om. Vi ska ha någon signeringssession sådär. Jo, det vet jag ju. Sen flyger jag hem på onsdag, så att jag sitter väl på planet. Är det nervöst? Inte som förra skivan, nej. Och det spelar faktiskt ingen roll vad folk tycker, för att vi är så otroligt stolta och vi älskar vår skiva. Och vi har repat nu de nya låtarna och det kommer bli så fantastiskt kul i Los Angeles. Så. Nej, jag känner nog att jag får lite revansch faktiskt med den här skivan, om jag får säga så. Det tror jag. Jag tror att de som har sagt att jag inte kan sjunga Nightwish och att jag inte är bra. Jag tror för att den här skivan är... Jag får visa lite mer av mig själv och så. Men känns det också som när det är den här skivan, den andra skivan, jag menar nu har du varit med i bandet en god tid och så vidare, och när man skriver låtar så skriver man ju också liksom, Thomas med tanke på dig. Känns det som att de här låtarna är ännu mera på något sätt passar dig än de från förra skivan, då du ändå var relativt ny? Jo, det gör de, och jag tror att till nästa skiva så kommer han att veta ännu bättre. För jag säger hela tiden, det här är kul, det här vill jag sjunga. Typ det här. Men får du också då säga, du sa ju där att du är envis och hård. Finns det någon som då vill säga, nej, jag sjunger inte? Nej, det gör jag ju inte. Men de gamla låtarna från tiden före mig kan jag många gånger säga, vi hade en låt vi skulle kanske göra på turnén och jag bara, nej. Så den fick han ta bort. Okej.